Som heter Daniel Wejesten, ja. Ja, hur stolt är du över din häst? Ja, han var bra. Han fick ju vandra på där utan rygg. Och Lukas gjorde ju allt rätt. Sen bara satt lugn och körde till här på långsidan. Det var viktigt för honom att vi komma ner på innerspår innan svängen där. Så att häst och kusk gjorde det femstjärnigt. Han tillhörde ju favoriterna, din häst. Men du var inte så där överdrivet optimistisk inför? Han har startat ganska så tätt nu. Det var tredje starten på 13 dagar. Sen har jag tycker bojkott är lite V75 härdad och 20 meter före. Så, där. Så att, det är inte... Ja. Jag hade varit nöjd om han var 3-4. Nu kommer ju hoppa några bort sig och min häst var riktigt bra. Så att det var jättebra. Skönt. Du är på väg ut och värma, förstår jag. Global at Work inför sista avdelningen. Ja, hon gjorde ju bra lopp där i årsdebuten. Så att, det blir spännande. Spännande att se. Hon har ju gått framåt lite grann i alla fall. Så att, mötte några tuffa hästar hon också. Så att, vi är nöjda med dagen så här långt i alla fall. Vill du köra i tät? Nej, låsa sig vid någon taktik vill man aldrig göra, men plan A är väl att i alla fall få rygg på någon bra nu när det är full väg. Segerkänsla? Ja, vi får se lite grann nu hur hon liksom har gått framåt med förra loppet där, men hon kommer säkert ett bra lopp i alla fall. Grattis till det och lycka till sen. Tack.